Gulla vacker, kom och hjälp mig lärarinne. Vilket hemska tal. Två här henen och så sju i minne. Jag tror att hjärnan är för skral. Far att klån vid varenda ekvation. Jag längte hem. Jag längte hem det lon. Jag längte hem. Jag längte efter kräka. Jag längte efter några får som bräka. Jag längte och se hur korna väx. Jag längte hem där ingenting är X.